Välkomna tillbaka till min kanal och dig vlogg. Jag behöver hämta hårband. Jag tänkte nämligen att jag skulle sätta upp mitt hår. Jag brukar ju typ aldrig ha uppsatt hår. Jag försöker få till luggen lite. Den är ju liksom konstig för att jag håller ju på att låta den växa ut. Alltså jag tycker så här många gånger att det ser så löjligt ut på mig när jag gör någon, alltså uppsatt frisyr. Typ som de här, mitt hår liksom bara så här jättetjockt där. Något sådant kanske. Alltså jag var lite så här wild and crazy igår. Jag klippte ner mina naglar och så målade jag dem svarta. Min tanke idag under vloggens gång var att jag tänkte att jag skulle dela med mig lite små tips på hur man kan leva ett lite miljövänligare liv. Ni får jättegärna lämna tips nere i kommentarerna som ni också har. Så om vi kör mitt första tips, det har faktiskt med torktumlaren att göra om man nu har en torktumlare. När man torktumlar så samlas det ju vatten i den här behållaren. Och istället för att då bara hälla ut det här vattnet typ till toastolen eller i duschen eller i vasken, så kan man faktiskt spara på det här vattnet om man har någonstans att förvara det inom behållare. Så det gör jag faktiskt nu, och så använder jag det här vattnet sen när jag ska vattna mina växter. Alltså det börjar bli så himla varmt här inne nu, så nu måste jag öppna på balkongen. Balkongen är ju så himla skön nu. Jag föredrar helt klart balkongen över att faktiskt gå ut på riktigt. För att på balkongen känns det som att det är sommar. Men sen är det svinkallt ute egentligen. Vi har ju faktiskt beställt möbler. Jag fick det i födelsedagspresent. Så jag har beställt 2 fåtöljer och ett bord. Som kommer om typ 2 veckor. Så då kommer vi faktiskt kunna sitta där ute lite. Jag ska faktiskt så spenat idag. Det var en av er som skrev att man kunde så spenat ganska tidigt. Så jag tänkte att jag testar. Här har vi den. Så jag ska sätta det i en blomsterlåda. Jag fixade faktiskt här lite igår. Jag plockade undan lite ute på balkongen. Satte fram alla blomsterlådorna. Så nu så står alla här. Och sen så har jag så här. I de här 2 och den svarta har jag fyllt på med så här lite dålig jord. I botten. Och så ska jag fylla på med den här jorden. Men jag tänker att jag planterar typ i denna. Att odla grönsaker och frukt själv är någonting som jag också vill tipsa om. Bland annat så får man ju ekologiska grönsaker och frukter som inte har blivit bekämpade med något bekämpningsmedel om man inte själv har valt att använda det. Men man kan ju liksom använda gödning som man själv har kontroll över. Man kan till och med göra gödningen själv av kompost. Och du kan själv välja vad du väljer att ta bort skadedjur med. Under den här perioden när man faktiskt kan odla och kan få skörd, så slipper ju faktiskt
frukten och grönsakerna som du kanske hade köpt i affären fraktas eftersom du själv producerar det hemma. Och även fast det kanske inte är så att du kan få ihop jättemycket själv hemma, men så kanske under typ sommarhalvåret så kan du ändå lyckas producera grönsaker som du vanligtvis hade kanske köpt under den här perioden. Istället så producerar du det själv hemma. Beroende på hur mycket yta man har. Alltså om man bor i en liten etta och inte har balkong eller uteplats, så är det ju lite svårt att odla. Men om man har kanske en liten uteplats, en balkong, den behöver inte vara jättestor. Eller om man har turen att man har en trädgård där man faktiskt kan producera mycket, så ta chansen. Och om man faktiskt har så att man har möjlighet att kunna producera mycket för att man har mycket mark där man kan odla, så har man ju faktiskt möjligheten också att frysa in eller lägga in så att man har grönsaker och frukter under resten av året. Det finns väldigt mycket saker som är alltså väldigt lättodlat som man knappt behöver göra någonting med. Typ som spenaten som jag satt, när jag satte det förra året, det enda jag gjorde var att jag satte det, vattnade det typ varje dag. Och så blir det spenat liksom. Man behöver inte göra någonting, och jag har aldrig använt något gödningsmedel på mina grejer, utan det har liksom bara växt av sig själv. Jag har inte direkt behövt lägga ner någon tid mer än att jag behövt vattna det. Och jag är inte en person som har gröna fingrar. Jag har dödat väldigt mycket i mina dagar. Så liksom, kan jag lyckas så kan de flesta. Det är verkligen någonting att försöka tänka på. Om man har möjligheten så kan man faktiskt odla väldigt mycket hemma själv, och det är faktiskt relativt enkelt. Kolla vår goda lunch. Här är lite, lite roliga saker här under. Väldigt stora salladsblad. Vi ska ut på vår promenad. Jag har mina snabba brillor. Okej, då kör vi ett tips. Och det är att köpa grejer i big pack, i stora förpackningar. Och det gäller egentligen alla grejer, men jag har som exempel bodylotion. Den här är på 1 liter. Men den här finns ju i massa mindre förpackningar. Men det är bättre att köpa stora förpackningar, för att då behöver man liksom inte gå igenom lika mycket förpackning. Och det finns även ganska många, när det kommer till bodylotions, sådana här förpackningar som är återanvändningsbara, så att man bara köper en refill och kan hälla i. Jag brukar alltid köpa big pack när jag köper tvättmedel. Då får jag en jättestor förpackning som jag brukar hälla upp i en liten kaffebok som jag har där i. Jag köper alltid big pack när det kommer typ till ris och sånt här. Ja, men alltså bara så här, försöka köpa saker med stora förpackningar som är såna här grejer som man vet att man använder ofta och kommer använda upp. Det är väldigt onödigt att köpa big pack av någonting som man liksom så här, jag vet inte ens om jag gillar det här. Men om du vet att du tycker om någonting, du kommer använda det ofta, köp stora förpackningar, för det är bättre. Då går det inte åt lika många förpackningar. När vi ändå pratar om förpackningar, så att man ska försöka att köpa saker utan förpackning. Och det här är, alltså det är så svårt. För i princip allting man köper i affären kommer i en förpackning. Så det är väldigt svårt att undvika. Men det man kan man försöka undvika. Exempelvis om man köper morötter, eller man ska köpa potatis eller någon form av grönsaker. Försök att välja de som är i lösvikt och inte har plast runt omkring sig eller en kartong runt omkring sig, som liksom bara ligger som man kan plocka, och så har man själv med sig en liten påse som man kan lägga det i. Men en påse som man kan återanvända år efter år efter år efter år. Och försöka välja saker som är utan förpackning över saker som är i förpackning. Och jag vet att det är svinsvårt. Alltså allting är verkligen i en förpackning. Det är helt sinnessjukt när man väl börjar tänka på det. Och man tänker på hur mycket typ plastförpackningar som
liksom bara växer i en hög i ens återvinning. Och det är ju så här, alltså, ingen kan vara perfekt, ingen kan göra allting perfekt, men man kan försöka att tänka på det man gör, och man kan försöka göra, det blir väldigt många försöka, man kan försöka att göra det lite bättre. Alltså, jag själv gör ju saker som liksom inte är bra för miljön. Exempelvis, ta bilen om jag ska åka och storhandla. Jag hade kunnat cykla och cykla 5 gånger fram och tillbaks. Men det kanske inte jag vill göra för att jag inte har tiden och inte åker cykla till affären 5 gånger på en dag. Men då kan man ju försöka göra någonting annat för att försöka kompensera. Så här, små saker som man kanske inte ens tänker på att man kan göra. Men de kan vara bra att göra. Och nu när vi ändå var här inne i badrummet, jag ska tända igen. Jag var på väg ut, men jag väljer att gå in igen. Tvättmaskinen. Nu ska vi prata. Okej, vi ska prata om sköljmedel. Sköljmedel är inte bra. Det är inte bra för tyget som du tvättar. Det sliter mer på kläderna som man tvättar, det sliter mer på handdukarna, det sliter mer på allting som man faktiskt tvättar med sköljmedel. Och det är ju skadligt för miljön, det är även skadligt för kroppen, exempelvis om man är som mig. Jag har en ganska känslig hy. Alltså jag märker direkt. Det var typ för några veckor sedan, alltså jag brukar inte använda det när jag tvättar våra lakan och sånt här, men jag gjorde det den gången, jag vet inte. Och jag kände det direkt när jag hoppade i sängen på kvällen när vi hade bäddat om. Jag hade, alltså min kropp börjar klia direkt, jag blir röd, jag kan få utslag. Alltså min hud gillar inte saker med parfym i sig. Så det är någonting att tänka på om man har känslig hy också. Så det jag använder istället när jag tvättar, det är faktiskt ättika. Och det kanske låter lite konstigt, för ättika luktar inte så jättegott. Men när man tvättar med ättika, det luktar inte ättika efteråt. Ättika har faktiskt antiseptiska egenskaper som faktiskt tar bort dålig lukt. Så om man är rädd för att ens kläder typ ska lukta äckligt eller någonting efter man har använt det, det kommer inte hända. Alltså mitt tvättmedel luktar inte någonting heller. Så liksom när jag tar ut mina kläder, de är nytvättade, så de liksom, de luktar ingenting. Det är liksom ingen specifik doft. Dock så är jag en sån här person, alltså jag tycker om när det luktar nytvättat. Det är därför jag har tyckt om att använda sköljmedel. Man behöver faktiskt inte ta bort doftdelen, för att det finns faktiskt såna här linnespray. Det här använder jag typ alltid. Det här är ett linnevatten, jag har köpt det här på Geekos. Ja, man kan säkert köpa mycket bättre alternativ med just detta. Det jag brukar göra efter kläderna har torkat är att jag tar dem en för en, sprutar ett sprut av detta på plagget. Eller om jag precis har bäddat rent, så bara jag sprutar typ 2 sprut över hela sängen. Så luktar det gott liksom. För att jag, alltså jag älskar verkligen den här doften av så här nytvättat bomullsdoft. Typ. Alltså jag kan inte leva utan det. Så det är ett perfekt, en perfekt grej att köpa om man faktiskt vill ha den här doftgrejen som man får utav sköljmedlet. Jag ska ta fram, eller ta upp en kaka från frysen. Sebbe som vill ha. Vi har, jag vet fan var den är. Här. Vi har torskakaka. Jag tycker inte om torskakaka. Så den får jag faktiskt äta själv. Jag tycker faktiskt inte det är gott. Jag tror nog det är för att det är för mycket mandel och sånt här. Jag gillar ju inte direkt mandelmassa och sånt heller. Så. Här ligger en liten råtta och njuter. Det är skönt. Har du det mysigt? Jag tror nog katterna kommer att vara de som kommer att använda de här fåtöljerna här ute mest. Alltså de har ju den här, alltså kattställningen som ni kan se där. Men de ligger typ aldrig där. För den andra som vi har där inne använder de skitmycket, men jag tror inte de tycker om denna här ute så mycket. Alltså så himla skönt väder det är. Så jag längtar tills det är så här. Alltså ni vet när det börjar bli så här riktig vår, när det är typ så här 16 grader. Man kan ha en lite tunnare jacka. Längtar tills dess. Vill du bli klappad? Det vill hon nog. Ja, hej. Jag behöver serietips. Jag kollar ju på Desperate Housewives. Och sen, när jag hade sett värdet det, så började jag kolla på Euphoria. Och så såg jag typ
flera avsnitt den dagen. Och sen dagen efter det var jag sjuk. Så då satt jag och Sebbe och typ kollade en hel dag. Så jag såg hela Euphoria. Båda två säsonger på två dagar. Ja. Och sen efter det så har jag sett alla avsnitt av Trädgårdstider. Jag har sett alla avsnitt av, vad heter det, Husdrömmar. Och nu, alltså jag vill se Veronica Mars. Jag har sett den serien flera gånger innan, men jag vill se den igen. Men den finns inte att se på någon, alltså seriös sida. Och jag orkar inte sitta och se så här på såna här fake-sidor. Alltså det är så frustrerande när man är van vid att bara kunna streama vanligt liksom. Så jag orkar inte. Men om ni har något serietips så får ni jättegärna lämna det. För jag behöver någonting att se på. Och det kan vara alltså en serie, alltså en vanlig serie. Det kan vara någon reality. Ja. Det kan vara något liknande som typ Trädgårdstider och Husdrömmar och sånt här. Men ja, jag behöver serietips i alla fall. What the fuck? Fy fan, Omar. Varför slickar du på min fot, Siri? Alltså det är söndag idag nu när jag filmar. Jag har väl inte kanske den mest händelserika dagen idag. Ja, alltså jag hade ingenting planerat för idag. Det enda jag hade planerat att jag skulle göra idag, det var att jag skulle så spenaten så att det liksom var klart gjort. Jag kan ju visa er de här möblerna. Möblerna. Som vi ska ha på balkongen. Jag har visat på Instagram. Men om ni inte följer mig där så har ni ju inte sett. Två sådana här fåtöljer. Och jag vill ju ha... Det finns ett sätt med de här fåtöljerna och sedan soffa och så ett bord, samma serie. Från början vill jag ha soffan, två fåtöljer och ett bord. Sen så ångrar jag mig, jag vill inte ha soffan överhuvudtaget utan jag vill ha fyra fåtöljer och ett bord. Och sen så var det då min mamma som frågade mig om jag ville ha det i födelsedagspresent. Så sa jag det att... Ni behöver liksom inte köpa fyra fåtöljer och ett bord. Alltså det blir jättedyrt. Men om ni nu vill köpa så kan ni få lov att köpa två fåtöljer. Och så kan jag köpa soffan två fåtöljer till nästa år. För jag är också lite så osäker på om det kanske blir lite trångt med fyra fåtöljer. Vi får se. Men då kan vi ändå prova på denna sommaren och se om det kanske är mer plats. Så att jag kan köpa två fåtöljer till nästa år. Och sen så blir jag så här. Alltså bordet. Var liksom så här samma rottingmaterial. Men det var ju liksom det rottingmaterialet på bordsytan. På bordet också. Och det, alltså det såg så opraktiskt ut. Liksom så här vingligt om man ska sätta glas och sånt här. Så jag köpte faktiskt det här bordet istället. Allting är från Ikea. För att det är mer... Alltså stadigt och stabilt. Så att man faktiskt kan sätta saker på bordet utan att man ska vara rädd för att ett glas ramlar och sånt här. Och det bordet var billigare också. För det här året så blir det då två fåtöljer, ett bord. Och som sagt, det ska komma om ungefär två veckor. Det fanns inte i varuhuset så jag var tvungen att ta hemleverans som var oss. Dyr. Men det var det enda sättet att få liksom de här stolarna. Och egentligen skulle jag ha köpt det här sättet. Förra sommaren. Men det var slutsålt. Och Ikea fick aldrig in det i lager igen förrän nu detta året. Så om de hade haft i lager då hade jag ju köpt det förra året. Och sen förhoppningsvis nästa år så kommer jag ha råd att bygga de här odlingslådorna som jag vill ha. Jag kommer kunna bygga den här solsängen som vi vill ha på andra delen av balkongen. Jag kommer kunna alltså piffa till där ute, sätta upp ljusslingor i taket och sånt här. Så att det liksom blir... mysigt ute på balkongen. Men nu detta året så blir det bara den här fåtöljen och bordet. Så vi i alla fall kan sitta där ute. Jag hade så gärna vilja fixa balkongen detta året. Men alltså vi har inte råd i år. För att det hade blivit typ 10 000 sammanlagt med allting. Där runt omkring. Så nej, det får vänta. Det får vänta, vänta, vänta. Åh jävlar, nej. Är det något ljus i den kameran eller nej? Vi ska äta middag och... Som man säger bara. Vi har faktiskt matlåda. För jag gjorde ju gratäng. Som jag har gjort en receptvideo på. Så om ni inte har sett det så får ni kolla på det. Ja, det var skitgott.
Så vi ska bara värma maten. Och är det något normalt eller? Jag vet inte. Ja, det är det. Det är många som säger att man ska slå in den. Nej, men snälla, jag kommer aldrig stå och slå in den. Man tar en panna eller vadå? Man tar en jättetjock bok och bara... Dålig plats att sitta på. Jag försöker hitta något ställe där man inte hör Sebbe i bakgrunden, men det är väldigt svårt för att han hörs överallt. Men vi kör ännu tips, och det här är någonting som jag verkligen har ändrat på. Alltså jag har verkligen börjat, eller slutat, köpa så mycket saker som jag har gjort innan. Och en enkel regel som jag brukar, då ringer mitt alarm. Vad sa jag? Nej, en regel som jag alltid brukar tänka på när jag tittar på någonting och vill köpa någonting, det är: kommer jag använda det här mer än 10 gånger? Om svaret är nej, så köper jag inte det. Och sen självklart så är ju inte målet att jag bara ska använda grejen 11 gånger. Utan målet är ju att det ska vara någonting jag använder tills det går sönder. Eller ja, så många år som möjligt som det bara går. Någonting som jag har köpt väldigt mycket av för, alltså det är typ smink, hudvård. Nu för tiden så tänker jag liksom, behöver jag verkligen det här? Kommer det här vara bättre än någonting annat jag har? Är det här bara någonting jag vill prova för att jag vill prova det och typ inte kommer använda det sen? Behöver jag verkligen det då? Nej, det gör jag inte. Så då köper jag inte det. Det enda som jag egentligen köper när det kommer till typ hudvård och smink nu för tiden, det är om någonting tar slut. Och då antingen köper jag en ny av det jag redan har, eller så köper jag en helt ny produkt som jag vill testa liksom. Men jag använder upp det och sen så köper jag nytt när det väl är slut. Och det är väl typ så här, alltså den största så här vanan som jag har ändrat på, det är hur jag väljer att konsumera saker. Och det känns faktiskt jättebra, för att det har mer blivit så här att jag typ, ja men jag tycker mer om det jag har, och jag ser mer värdet i det jag har, och det är skönt att inte så här bli överrubblad av massa grejer som jag egentligen inte behöver. Om vi ska vara helt ärliga, alltså de flesta av oss köper alldeles för mycket saker. Och det är totalt onödiga saker som man egentligen inte behöver. Och jag tror också att man blir lite gladare över att kanske kunna lägga de pengarna på andra saker som kanske är lite roligare. Så det tycker jag är värt. Att typ så här, sätta sig ner och bara, men vad lägger jag alla mina pengar på? Och vad köper jag en massa av? Och det här jag köper massa av, behöver jag verkligen allt här? Jag tror att det är väldigt sunt att se över det och försöka minska på sin konsumtion av saker. Nu ringer mitt alarm igen om en minut. Mina minipiller är ju snart slut igen, för jag fick ju bara utskrivet för 3 månader. När jag förnyade dem på Kry. Så jag funderar lite på att antingen så ska jag boka en tid hos någon barnmorska och få ett nytt recept, och då kolla om man kanske kan få utskrivet kanske för ett halvår eller ett år. Alltså jag själv som liksom så här, jag har ingen koll på tid, jag vet inte om det har gått ett år eller om det har gått 3 månader, alltså jag har ingen koll på sånt här. Och jag hatar att ha bokade tider och jag är alltid ute i sen tid. Alltså det är skitjobbigt för mig att behöva boka en tid så regelbundet. Och då blir det bara att det blir alldeles sent, och så blir det bara jättekonstigt. Så liksom det hade underlättat skitmycket för mig om jag kanske hade fått utskrivet typ för ett år. För att det vet jag att det har jag fått för när jag var yngre. Jag håller inte koll på tider så att jag kan alltså hålla uppe med att var tredje månad behöver förnya ett jävla recept. Eller eventuellt att jag ska sluta helt med minipiller. Det har jag varit lite inne på. Så jag vet inte hur jag ska göra. Nu ska jag ta min D-vitamin. Ska jag ta de här också. Jag har såna här. What the fuck? Jag har magnesium. Som jag har köpt under
mina försök att så här försöka bota min trötthet och utmattning som jag har och har haft i flera år. Som aldrig vill försvinna. Hjälper det? Nej. Alltså jag är så här. Jag är så glad över detta. Men jag har faktiskt fått en tid för att göra en utredning. En ADHD-utredning. Jag har ju, alltså jag har ju sökt vård i 5 års tid liksom. Och det har varit skitjobbigt. Typ alla läkare jag har träffat har varit helt totalt jävla värdelösa. Jag bara så här blivit omskickad överallt och ingenstans. Ingenting har hjälpt. Ingen har tagit mig på allvar. Ingen har velat lyssna på vad jag säger. Alltså så här, försummad av vården helt enkelt. Men jag skrev 2 egenremisser. Jag fick komma till psykiatrin. Jag var på ett samtal med en sjuksköterska. Och den här sjuksköterskan som jag fick träffa, alltså hon var så bra. Det här är den enda personen jag har träffat bland liksom läkare, psykologer, kuratorer, allting. Kurator heter det helst det, jag vet inte. Alltså av alla som jag har fått träffa under de här åren, hon är liksom den enda som så här har, alltså ni vet, typ ställt följdfrågor och försökt ta reda på någonting. För att det är jättesvårt som person att bara så här komma in och sätta sig i ett rum och bara, det här är alla mina symptomer, och typ försöka rabbla upp det. Och även fast man liksom har skrivit upp en lista, så är det ju ganska svårt att där och då bara sätta jag har de här symptomerna, det utspelar sig så här. Alltså det är väldigt svårt att göra det. Jag kan typ inte det. Jag har svårt att berätta saker om det inte ställt en fråga till mig liksom. Men hon gjorde verkligen det. Hon ställde jättemycket frågor. Och liksom så här, det jag svarade, hon ställde frågor på det jag svarade. Alltså ni fattar. Och sen hade jag även Sebbe med mig. Så att han kunde inflika på saker som han, alltså beteende som han märker på mig, som kanske inte en normal människa gör. Och sen är det liksom som han sa, han bara, det är jättesvårt för mig att också säga så här, typ vad som inte är normalt med mig. För att han har levt med mig i 4 år. Alltså han är ju van vid hur jag är. Men det är ändå hjälpsamt. För att han kan ju ändå se det från ett annat perspektiv. Och om jag kanske så här, alltså jag kan inte säga jätte självmedveten om allting. Som när hon ställer frågor om så här, har du svårt att göra färdigt grejer som du har påbörjat projekt? Och jag bara, ja ibland. Och så sitter Sebbe där och bara, du gör aldrig färdigt någonting. Så det var liksom skönt att ha med honom. För att han kan se det från ett annat perspektiv. Och alltså han träffar ju mig varje dag. Han vet ju hur jag fungerar. Så det var jätteskönt att han också fick vara med. Alltså hon sa det på mötet att det är inte vanligt att man blir skickad. Efter remissen som hon då skriver ihop, så är det inte vanligt att man blir skickad till en utredning direkt. Utan hon sa det att troligtvis så kommer du får komma på flera möten och sånt här. Men jag blir skickad direkt. Vilket jag tycker att jag borde bli. För alltså mina symptomer är liksom här uppe. Så jag hade turen att det hände i alla fall. Och jag har fått en tid i augusti. Och då ska jag få komma på en utredning som då ska ta 3 timmar. Och de sa det att det kanske blir färdigt då, att det fastställs då. Eller så är det 1 timme till. Men att det inte är mer än typ max 2 gånger. Och det är så skönt. För att alltså jag är ju väldigt, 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 väldigt 100%. Okej, vi ska säga 99% säker på att jag har det. Och det är liksom det som ställer till det för mig och varför jag är så trött hela tiden och bla bla bla. Och jag hoppas ju verkligen att det här, alltså jag är ju väldigt säker på att jag kommer få den här diagnosen, för att alltså det är ganska självklart. Och då hoppas jag ju liksom så här att jag kan få testa på olika mediciner, se vad som testar funkar för mig. Och alltså behövas, alltså jag är så trött på att må som jag gör. Alltså så här, att inte sova, att konstant vara trött, alltså. Och alltså jag är ju säker. Det har ju med det att göra. Jag hoppas verkligen att det här alltså går bra. Och jag faktiskt kan få den hjälpen som jag behöver. för att jag är så trött på att leva som jag gör. Och ja, varför kom jag in på detta? Jo, det var för att jag sa att jag var trött och tog magnesium.
den röda tråden. Men förhoppningsvis så kommer det, alltså jag vet ju att det kommer ju vara en liten resa. Även efter en diagnos är satt och så här. Men jag är ändå positiv till att det kommer bli bättre. Och att, ja, men att det kommer gå bättre för mig helt enkelt. Och jag hoppas att det kan hjälpa mig med om jag börjar plugga. För det är det jag är mest rädd för, att jag inte kommer klara av det. Men att det kan hjälpa mig på traven. Om jag liksom kan få hjälp med att jag kan fokusera på saker och sånt här. Jag längtar så mycket tills dess. Och jag är så himla glad att det ändå gick relativt snabbt. För jag var där för några veckor sedan bara. Och sen så fick jag det här med att du ska få gå på utredning. Och jag trodde inte att det skulle gå så snabbt, särskilt för att hon sa det också, att det är inte vanligt att man kommer dit så snabbt. Så jag tänkte ändå att det här kommer bli en lång process, och sen så tänkte jag om jag nu väl får en tid, så trodde jag inte att jag skulle få en tid så här tidigt. Det är mars nu, jag fick i augusti, jag trodde typ att jag skulle få vänta minst ett år, för att jag har ju hört andras berättelser med att man har fått vänta väldigt länge på tid. Så jag är så glad och tacksam över att jag menar att jag fick ju träffa den här sjuksköterskan, för att hon var verkligen jätteduktig. Och alltså det var verkligen jättehjälpsamt. Det är liksom den här hjälpen jag har letat efter i 5 år och inte fått, och typ egentligen hela mitt liv, för att alla tecknen har varit där, men det är ingen som liksom har uppmärksammat det. Vilket är väldigt tråkigt, men så kan det vara när man är kvinna. Woo. Jag vet inte varför dörren här är öppen. Jag tror jag glömde stänga den innan. Stänger vi den så inga misar flyttar in i skåpet. Jag tänkte ju ändå när jag var inne på det här med konsumtionen innan. Så tips. Det är ju att handla second hand. Det man kan hitta second hand, handla det second hand. För det är ju liksom grejer som redan finns och behövs återanvändas. Så istället för att kanske handla sina kläder nya, så kolla second hand. Och jag förstår att alla inte kan göra det. Som jag har jättesvårt för att handla kläder second hand, för att jag liksom inte är en storlek S. Då kan det vara svårt att hitta kläder second hand. Liksom jag hade aldrig typ kunnat gå in på Erikshjälpen och gå in och köpa ett par byxor. Alltså det är typ ett mission impossible liksom. Det går typ inte. Jag kan knappt hitta byxor i en vanlig affär. Men man kan ju fortfarande hitta grejer som det var inte för så jättelänge sedan jag köpte någon kjol och en skjorta second hand. Så om man kan hitta så är det ju skitbra. Men något som jag handlar jättemycket second hand, det är ju inredning. Inredning och möbler. Jag älskar att handla sånt second hand. Nu har jag ju köpt de här fåtöljerna och bordet. Men det är mest bara för att jag har letat efter sånt här second hand. Men jag har inte kunnat hitta precis det jag ville ha. Och jag känner också så här att det är viktigt att det man köper, det ska vara exakt det man vill ha. För om inte jag köper exakt det jag vill ha, då kommer jag gå och störa mig på det. Och då kommer jag till slut byta ut det. Och det är lite det man vill motverka. Det är ju typ så här dåligt med fast fashion och så här massproducerade grejer. Men sen samtidigt, om man köper lite av det, om man bara köper precis det man vill ha. Om man köper något som man har hela livet, så tycker jag inte att det är alltså dåligt. För om jag nu har köpt de här fåtöljerna och det här bordet och jag har det resten av mitt liv, så alltså då är det ju inte så slösaktigt. Det är mer det här med att om man köper, har det ett år, slänger, köper något nytt, har det ett år, slänger. Alltså ni förstår, det är det jag vill bort ifrån. Men ja, försök köpa så mycket som helst second hand. Jag har ju massa second hand fynd jag kan visa er. Nu ska vi se. Den har jag köpt på second hand, den där lilla vasen. De här böckerna är second hand. Den här lampan är typ second hand. Jag snott den hos mina föräldrar. Den här korgen. Second hand, jättefin. Den här, alltså jag tycker den är så himla fin. Den här skänken.
Den är också köpt second hand, kostade 100 kronor. Den här tavlan älskar jag. Den är jättefin. Den står på ett dumt ställe bara för den syns inte här. Den är också second hand. Den där krukan är second hand. Alltså den här jättefina byrån har jag ju köpt på second hand. Den där hortsen är också second hand. Den här ljusstaken är second hand. Den är jättefin. Alltså här ser jag så ofräscht ut för att jag bara så här slängt massa saker överallt. Men den där vasen är second hand. Denna jättefina vasen här. Jag hade glömt bort att jag hade den typ. Den är second hand. När det kommer till inredning och möbler så alltså second hand all the way för att alltså man kan hitta så himla fina saker. Och jag tycker det är kul också alltså att åka till Erikshjälpen och kolla på massa inredning. Alltså det är typ min favorithobby. Jag älskar det, jag tycker det är skitkul. Jag vet inte, det blir en liten roligare grej. Istället för att så här, åka till Ikea och veta precis vad man ska köpa och ha så åker man till Erikshjälpen och kan liksom inte, alltså man vet ju inte hur sortimentet ser ut. Och så kommer man hem med unika, jättefina saker. Ibland kommer man inte hem med någonting alls för man inte hittar någonting. Men jag tycker det är lite så här en rolig charm. Dags för ännu ett tips. Och det är, nu kommer jag använda den här body lotion som exempel. Men det är multi-use produkter. Alltså produkter som man kan använda till mer än en sak. Som den här krämen exempelvis. Alltså det känns så konstigt att så här pumpa ut från den här. För den är så jävla stor. Jag brukar alltid ha den ståendes. Men den här, den använder jag både till ansiktet och till kroppen. Och då sparar jag ju ändå in en extra förpackning. Och det kan man ju göra med så himla många olika saker. Att använda det till mer än en grej. Exempelvis min vattenflaska som jag använder dagligen. Den kan jag använda att ha vatten i som jag har nu varje dag. För att jag ska komma ihåg att dricka rätt mängd vatten. Men om jag exempelvis ska på en picknick eller en liten utflykt. Då kan jag välja att hälla i kaffe i den eller te eller någon annan varm dryck jag vill ha. Så kan den fungera som min termos. Sen ibland när jag springer runt och vattnar mina små växter. Så använder jag den som vattenkanna. Här är ännu ett tips. Såna här krämförpackningar. Alltså där är alltid jättemycket kvar. Alltså när man står så här och man har tryckt och man har försökt klämma ut det allra sista och man bara, nu är det inte mer kvar i. Klipp upp dem. Alltså där är så mycket kvar. Alltså kolla bara här i den här lilla. Alltså där är ansiktskräm för typ 2-3 gånger. Öppna upp här och kolla. Alltså här är hur mycket kräm som helst kvar. Där är väl mer snarare typ ett budgettips. Alltså jag klipper sönder allt. För att jag vet att det är så himla mycket mer kvar. Och så börjar jag så här spara den här toppen som jag har klippt av. Sätter på som en liten kork. Och så har jag den så här. Hudvården. Klar. Nu sitter jag här vid tvn. Och har ingen aning om vad jag ska kolla på. Så ni måste verkligen ge mig serietips nere i kommentarerna. Mitt sista tips för idag. Det är passande här i köket. För det är här jag får vara allt. Men det är att spara på skräp. Burkar från sylt, majonnäs, ja, allt som kommer i en glasburk. Även plastburkar går bra att spara. Lådor, alltså glasskartonger och sånt här i plast. Jättebra att spara på för det här kan man använda som förvaring om man vill använda som matlåda eller om man kanske vill lägga kakor i någon burk eller om man ska göra egen sylt eller någonting eller om man har någon
mat som ska i en matlåda, så kan man lägga det i en glasburk också. Det funkar jättebra. Så spara på såna här saker. Sen så brukar jag också spara på äggkartonger och typ mjölkförpackningar och sånt här. För om man ska odla så är det bra att spara på de grejerna, för att då kan man förså sakerna i det. Istället för att behöva åka till affären och köpa typ såna här små plastgrejer som man kan förså i, eller det finns i kartong också. Men då är det bättre att bara använda det som redan finns hemma. Alltså jag är verkligen sån här som sparar på allt skräp typ. För att jag ser potential i allt typ. Några av såna här glasburkar som jag också har sparat, de använder jag ju som ljuslyktor också. Det är jättefint att bara lägga ner ett litet värmeljus i den här och ha den som ljuslykta. Jag brukar använda såna här om jag målar med vattenfärg. Så har jag vattnet i såna här burk. Man kan använda de här som dryckesglas också. Alltså man kan göra så himla mycket. Så jag sparar på allt sånt. Nu stänger vi affären. Slut. Ja, det var lite försiktig i väggen, men tror jag. Det är lite ostabilt. Ja, jag vet inte varför. Jag är lite såhär kluven på om jag ska kanske poppa lite popcorn. Det hade varit gott. Men jag vet inte om jag orkar äta det. Jag tror inte det. Vi skiter nog i det. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte att lämna era bästa miljötips nere i kommentarerna, och glöm inte att lämna serietips till mig. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!